Idag inleds rättegången i den så kallade svartjobbshärvan där en 53-årig man står åtalad för människohandel och skattebrott. Mannen har drivit bemanningsföretag i städbranschen som anlitas av en rad välkända företag i södra Sverige. Vår reporter är på plats utanför polishuset i Ystad. Vi väntar på en presskonferens om rättegången i den så kallade svartjobbshärvan. En 53-årig man står åtalad misstänkt för människohandel och skattebrott. Mannen har drivit ett bemanningsföretag i städbranschen som anlitats av en rad välkända företag i södra Sverige. Och mest uppseendeväckande är de avslöjanden som gjorts som att till och med kommuner och statliga verk har funnits bland kunderna. Städarna som befunnit sig i landet illegalt har arbetat natt under närmast slavliknande förhållanden. Ibland 7 nätter i rad för löner på knappt 35 kronor i timmen. Jo, visst kan man jämföra med trafficking. Det handlar om redan utsatta människor som tas hit och utnyttjas. Kurt Wallander, finns det någon koppling till organiserad brottslighet? Inte som har med åtalet att göra. Ystad kommun tillhör ju de som har handlat tjänster av de åtalade. Det kanske Lennart Sylvan kan kommentera. Ja, som jag tidigare sagt så hade vi ingen anledning att misstänka någonting när vi slöt avtal med den här firman. Upphandling, kontrakt, allting var noga genomgånget av våra jurister och det här kommer också genomlysas i den här rättegången. Jo, jag vill också tillägga att vi i kommunen och inte minst jag själv är glada och lättade över att äntligen få slut på alla misstankar om att vi skulle ha deltagit i den här slavhanteringen. Ja, vi är naturligtvis spända över morgondagen. Vad tror ni? Starkt mål. Gott om bevis och vittnesmål från de anställda, så det här borde vi ju vinna. Bra. Lycka till. Tack. Vi hörs. Ja, hej. Nej, nu måste jag till tingsrätten. Jag undrar om han skulle kommit om vi hade åtalat fler. Hur menar du? Ja, han själv till exempel. Som kommunalråd så har han högst ansvaret för hur kommunens ställning går till. Och han hade naturligtvis inte den blekaste aning om att det handlade om svartjobb. Det bara råkade kosta hälften mot en vanlig städfirma. Jag vet, det är för jävligt. Vad är klockan nu då? Nej, ja. nu är jag sen igen alltså. Men du, jag behöver frisk luft. Ge mig nycklarna. Jag hämtar bilen. Kurt. Tack ska du ha. Ja, tack. Kurt. Hej. Hur mår du? Det är inget fel på det i alla fall. Du tuppar av tryckvågen. Du har haft en ofattbar tur. Martinsson. Vad gör du? Vet du om något? Nej, inte än. Men du, Kurt. Jag måste till stationen. Men Kurt, du kan inte bara... Lägg dig ner. De sa att du måste vila. Ja, jag vet det. Men snälla Katarina, kan du inte ringa? Det var mig de ville åt. Ja, jag vet. Det finns de som inte vill att den här rättegången ska bli av. Men det ska det. Eller hur?
Vänta, var ska du? Du kan inte bara gå hur som helst. Är jag tvångsinlagd eller? Nej, men vi har ju våra rutin. Du är inte klok. Nej, du, här går. Wallander! Det går ett rykte att du kom till skada vid bombattentatet. Kan man få en kommentar på det? Vad får det här för konsekvenser? Kommer ni genomföra rättegången mot Filip Pasalic? Rättegången påverkas inte av den här händelsen. Den kommer att inledas imorgon, precis som planerat. Det är inga vittnen som har sett någonting och det är ingen som har sett någonting runt bilen. Men jag vill ha en lista över alla som har haft kontakt med Filip Pasalic i häktet. Ja, det har jag redan kollat. Det enda han har träffat det är sin fru och son och advokat. Han kan ju inte få mer än några år för den här svartjobbsgrejen. Men om det kommer fram att han ligger bakom bomben så kan han få livstid. Varför skulle han riskera det? Pasalic kan få 3 år om han fälls på samtliga åtalspunkter. Svartjobbshärvan är det enda jag kan fälla honom för i nuläget. Men om jag lyckas med det så är i alla fall min förhoppning att fler ska våga kliva fram och våga vittna. Och då gäller det stämpling till mord, människorov, utpressning och bedrägeri. Och det vet Filip. Därför tar han den risken. Nyberg, vad säger han? Ja, han håller på. De har tagit in bilen till garaget. Ja. Och personskyddet till Katarina? Det har jag fixat. Okej. Så vi ska ha tag i bombanden. Vi går igenom utredningen en gång till. Och det tar du hand om, Martinsson. Okej. Hur mår du? När vi har fått tag i bombmannen så kommer Filip Pasalic sitta i Kumla-bunker resten av sitt liv. Jag frågar hur du mådde. Jag mår bra när jag tänker på det. Ja, här är den. Ja. AK 630 Multi 4. Den allra senaste modellen. Och så snart vi har fått den på plats så kan vi testköra. Ja, fint. För att vara säker på certifikatet så måste ni vara i drift till månadsskiftet. Det blir tajt. Vi kan behöva lite tid för installationen och så. Ja, då har vi nog ett problem, så jag snackade med Bryssel tidigare. Och de lät mig förstå att det finns fler kommuner som har ansökt om det här stödet. De ligger tydligen långt framme. Varför har vi inte fått reda på det? Vår kalkyl bygger på att det är vi som får all sophantering i regionen. Du har ju lovat oss Ja, att absolut. Kom som en kalldusch från mig också. Men om vi inte är igång när vi har lovat så kan det här miljöcertifikatet gå till någon annan. Liksom de 20 miljonerna. Ja, och det här huset ska också vara klart då, tror jag. Ja, det är ju här den nya avfallskvarnen ska stå. Det verkar ju inte vara någon riktig fart, tycker jag. Oroa dig inte. Säger jag att vi blir klara i tid, då blir vi det. Bra. Okay. I'm not paying you for drinking coffee. Du, vår man i Bryssel vill gärna komma förbi med sitt folk. Titta lite grann. Jaha. Skulle det gå bra? På fredag kanske? Visst. Bomben den var ganska enkel placerad under motorn. Vet vi något om den som gjorde det? Nej, men det intressanta är väl att det verkar som bomben bara var till för själva smällen. Ja, det var en tändhatt och lite krut. Så att du kände det var en tryckvåg. Ett skrämskott. Alltså. Ja.
bara skrämmas. Ska jag bli lugn av det, eller? Hur mår du? Det är väl okej, åtminstone med tanke på att någon ville spränga mig i luften. Vem vill spränga dig? Är det därför den här vakten är här? Du sa att det inte var något farligt. Älskling. Varför vill de döda dig? Det är ingen som vill döda mig. Du ljuger. Vad ska jag göra med barnen? Är de också i fara här? Borde inte de också ha personskydd? Jag kan nog ordna med personskydd, men de kan nog inte gå i skolan. För det blir svårare att skydda dem där. Igår morse så utsattes åklagare Katarina Arcells bil för ett bombattentat. Min klient är ålagd med fullständiga restriktioner. Så han har ingen kännedom om något attentat. Du tar en jävla risk, Filip Pasalic. Är du beredd att ta konsekvenserna för det här? Jag hör att det här inte är något formellt förhör, så jag föreslår att vi bryter här. Nej, jag vill säga en sak. Hur mår Katarina? Jag förstår att du är upprörd. Jag menar, ni är ju kollegor. Vänner. Kunde man ju se under häktesförhandlingarna. Men du har missat en sak. Det som ni vill sätta dit mig för. Det är ju fullständigt orimligt. Jag har ju varit här. Jag kan vara jävligt säker på en sak. Jag kommer ta den eller dem som du har anlitat för det här. Måste jag upprepa att min klient har suttit här ett bra tag och ni har inga bevis och han har sitt alibi? Får jag fråga dig en sak? Hur sover du om nätterna? Nej, jag har inga problem med sömnen. Tvärtom. Din familj, hur sover de? Vad i helvete menar du med det? Din son. Är han inte orolig för dig? Hur det ska gå? Frågan är inte varför du sitter där. Så gott. Don't forget, 5:30 tomorrow. Soran, hur går det för er? Bra. Så här är det, ni måste bli klara tidigare. Den här veckan. Går det? Okej, vi får försöka. Ja, om det blir extra kostnader så får vi ta det. Okej, men då försöker vi. Och det räcker inte, jag är rädd. Ni måste bli färdiga den här veckan, annars får jag hitta någon annan lösning. Ja, men då blir vi det. Bra. Ja. Tack. Ja. Säger vi så. New orders. We have to finish sooner. Okay, back to work in 15 minutes. But we've just finished. Come on. Do you want to work here or not? Do you want your money? Okay. 15 minutes, everybody. Okay? Okay. Kaip laikais? Aš tavęs pasiilgau. Aš irgi tavęs pasilgau.
Gaila, bet negaliu ilgiau pasilikti. Aš suprantu. Gerai, žaisiu vėliau po darbo. What's going on? Who is she? She's my little sister. What'd she do here? I had no choice. What could I do? They were behind when I left the orphanage. She's no trouble. I promise. I beg you, don't tell anyone. Any problems? No problem. Let's start work then. Ja, men det fixar jag 2 veckor. Ja, nej, men det är lugnt. Och det tror jag nog. Roland! Roland! Vänta lite. What? Look, it's too heavy. No, it's not. Keep on working. And you, work, lazy bastards! Jävla slappa. Sister. I'm sweet. Take care. I promise. Mr. Ramirez! Take him inside. He must have a doctor. Yeah, I know, but take him inside first. I get the doctor. Du, jag kommer ut istället. Jag går bara och klär på mig. Ja. Kom. Ja. Ja, men det blir bäst så här, jag vet det. Ja, det är ju lätt att vara stark själv, men jag måste ju tänka på dem. Jag kan ju inte utsätta dem för det här. Vill de åka? Nej, inte utan mig. De är oroliga såklart och förbannade är de. Men nu tar de sista planet i alla fall, så Henrik möter dem på Arlanda. Och du? Jag stannar här och gör mitt jobb.
Men om inte vi vågar stå upp, vem gör det då? Eller hur? Okay, the doctor is on his way, so yeah, you can go now. I take care of this. Thank you very much. Please, help me. Where is Jonas? Please, help me.
Hej då. Hej då, lilla gumman. Hej då, mamma. Vi ringer när vi kommer hem. In Elias. Så. Okej. Okej. God morgon. Här är Ekot med nyheter. Inte bara Skåne utan hela landet uttrycker sitt stöd för åklagare Katarina Alsell som idag inleder rättegången i den så kallade svartjobbshärvan trots gårdagens bombattentat. Så här kommenterar Lennart Sylvan, kommunalråd i Ystad, händelsen. Det här är en attack inte bara på vårt rättssystem utan på hela svenska demokratin. Därför är rättegången oerhört viktig. Den kommer att skapa prejudikat för framtidens samhälle och i en globaliseringstid som denna kan jag inte på... Åklagarsidans första vittne, Josef Amir, varsågod. Josef Amir till sal 4. Vittnet är delgivet men har inte kommit. Hur vill åklagarsidan gå vidare? Vi återkallar vittnet och går vidare. Ja. Tullen har kommit hit med en liten flicka. Hon väntar i receptionen. Ja. Men det kan inte Martinsson ta? Nej, du måste komma. Hej. Fin hund.
Vad heter du? What's your name? This is Jussi. Jussi. Yes. Yes. So, what's your name? Where do you come from? You come from Poland? Poland? Litauen? You come from Litauen. Jussi and what's your name? My name is Kurt. Natalia. Alltså jag är ledsen, men det är vad hon säger. Hon säger att hennes bror Jonas försvann här och att han är död. Och så säger hon någonting som jag inte förstår, alltså att Racco någonting. Racco? Kan det vara någon namn eller någon slanguttryck? Alltså ingenting som jag känner till. Var finns hennes föräldrar? Kurirat av TV. Så hon vägrar svara på den frågan. Racco. Racco. Var ska du? Du, släpp ut henne så. Racco. Reko. Hey. Have you seen this girl? No. Okay. Hey, you. Have you seen her? No. Hey, mister. Do you know her? No. Okay. How is without us? He in hospital, huh? Yeah. He's fine. But his friend, terrible accident. But I take care of everything. Help his family, money, everything. You understand? Okay, I understand. Okay. Kom in här, så du. Good. Natalia! Natalia! Du, skicka efter några andra och leta.
och borta. Vad fan händer? Och se till att de bevakar hamnen och tågstation. Hej, du, det är Martinsson. Du måste skicka upp bilar hit till Eko. Ja, flickan har försvunnit. Farad Shabas till sal 4. När du jobbade för den åtalade kunde ju ett arbetspass vara 15 timmar i sträck. Stämmer det? Nej. Det stämmer inte. Nej, vi jobbade inte länge. Mest lite. Men du har ju uppgivit för polisen under förhör att du och andra arbetade 15 timmar i sträck utan paus. Nej. Jag kom ihåg fel. Du menar att du tar tillbaka ditt tidigare vittnesmål? Jag berättar som jag minns det. Det var jättebra allting. Jättebra. Inga fler frågor. Ni söker i det området. Ja. Och hon sprang åt det hållet. Ja. Så letar de där. Då var hon borta. Ja. Vi har killar här nere. Ja. Jag anlitar ett bemanningsföretag för ett byggjobb. Jag tror de har personal från Baltikum. Hur så? Du vet inte om någon hade med sig en liten syster som var 8 till 10 år. Kommer från Litauen. Nej. Vad är det för bemanningsföretag? Och det är inga svartjobbare om ni tror det. Det är ett seriöst företag. Som heter? Novak Bemanning. Har du någon nummer eller någon kontaktperson man kan? Ja då. Novak Bemanning fanns med i utredningen om Filip Pasalic. Zoran Popov som driver Novak. Han har jobbat med Filip Pasalic. Hej. Kurt Wallander, Ystadspolisen. Ja, hej. Zoran Popov. Ligg där. Ja. Tack så du ha. Du jobbar åt ett företag som heter Reko, inte sant? Ja, vi hjälper till med en tillbyggnad där, ja. Baltiska killar, eller? Ja, och de är här på laglig väg och har bra villkor. Och du har jobbat för en kille som heter Filip Pasalic? Ja. Du hjälpte honom att hitta hans arbetskraft? Ja, visst. Det stämmer. Jag skickade en faktura till honom på 20 000 för konsultarvoder. Och jag menar, allting gick rätt till från min sida. Ni kan kolla i min bokföring om ni vill. Känner du några vänner till honom? Var det därför ni kom hit, eller för att kolla om jag känner Filips kriminella vänner? Eller? Nej, vi letar efter en kille med litauiskt ursprung som heter Jonas. Jonas? Mm. Okej. Är det någon du känner till? Skulle jag det? Jag tänkte att ni kanske hade jobbat ihop. Nej. Känner ingen som heter Jonas. Nej. Kan vi få dina bemanningslistor? Ja, visst, självklart. Ursäkta mig. Ska vi se här. Det här är de som jobbar med tillbyggande. Jag tar hit det. Just så. Ja, det är bra. Ja. Okej. Jonas är här med sin lilla syster som är i 8-9 års åldern. Och vi tror att det kan ha hänt honom någonting. Tack så du ha. Tack. Hej. Hej.
Ja, hej. Hur går det? Hej. Jo, men det går bra. Soran Popov finns mycket riktigt med i utredningen. Ja, han var konsult åt Filip Pasalic, som man sa. Men så hittade jag det här från passpolisen. Att de åkte tillsammans till Litauen för 2 månader sedan. Och så ringde jag och kollade runt lite och de bodde på Hotell Rival i Vilnius en vecka. Och sen åkte de tillsammans hem igen. Fortsätt bara. Svartman, något nytt om flickan? Nej, inget nytt. Du, försök att få hit en tecknare. Okej. Ja. Ja, hur gick det? 2 vittnen uteblev och en tog tillbaka allt han hade berättat. Han kom ihåg fel. Jag har sett den där jävla Filip och smålera. Där stod jag som en idiot. Alltså, om jag trodde jag skulle komma någonstans med pressa vittnena, då skulle jag göra det. Du tror inte att det är någon bra idé, eller? De är för skraja. Vad vet du om Soran? Jag jobbade tillsammans med Filip för några år sedan. Vi har försökt få honom att vittna. Men han vill inte ställa upp. Dessvärre, jag tror att han hade en hel del att berätta. Och hur så? Har han ändrat sig, eller? Nej, men man kanske skulle kunna övertala honom. Kan du tänka dig? Och vittna, menar jag. Nu är du desperat. Det skulle inte förbättra bevisläget direkt. Nej, men indirekt. Eller hur? Du gjorde tillslaget och alla förhören. Jag måste ju ha någon som kan vittna om vad som sades in i det förhörsrummet. När vill du ha mig? Okay, here's some tickets. Here's for you. You, come on. And here for you. Tonight? Yes, you go home tonight. But you promised us more work. Yeah, but there's no more work. It's finished, okay? But don't worry, I find you works and you come back, okay? And now get your things together, okay? Good. När landar de på Sturup, sa du? Ja. 6 stycken. Ni är välkomna. Ja. Då ses vi då. Ja. Tack, Lennart. Hej. Soran? Polisen var här förut. Har de kontaktat dig? Ja, just det. De ville se lite papper av ren rutin, antar jag. De pratar något om någon liten flicka. Vet du något om det? Nej, det var inget som jag kände till. Gör du? Nej, vad har det med oss att göra? Jag utgår från att allt är under kontroll. Ja, visst. Och ni håller tiden? Ja, absolut. Vi måste bara göra en liten personalrokad, men det är inga problem. Nej, det hoppas jag inte. Du vet vad som gäller? Om ni inte blir färdiga den här veckan. Vi blir färdiga. Bra. Det är bra. Tjena. Tjena. Du, det här är den här tjejen, va? Så om du bara har koll på henne så ringer mig sen om du råkar se henne. Ja, visst. Okej.
Hello? Hi. Labas. Hello. Laba diena. Hello. Welcome. Welcome to Sweden. Yes, this way. Så skallgången gav ingenting? Nej, tyvärr. Vad ska vi göra? Vi måste fortsätta leta. Och jag tänker åka till Reko. Någonting hände där som skrämde flickan. Vad då? Jag vet inte. Men jag är övertygad om att hennes bror har jobbat där och att Soran ljuger när han förnekar det. Arbetslistorna är ju en enkel sak att förfalska. Ja, vi måste komma åt Soran så vi kan pressa honom på allt han vet om Filip. Okay, everybody. Here we are. This way. Very welcome. We prepared a little Swedish something for you to nag into. So feel welcome and sit down. Yes. Be careful. Champagne. Very exotic. Wallander är här igen. Varför det? Vad vill han inte? Hej. Hej. Vad gäller det? Jo, jag skulle vilja se mig runt i lokalerna. Då får du komma tillbaka lite senare. Lite olägligt just nu. Ja, men om du bara släpper in mig så klarar jag mig själv. Som jag sa, du får komma tillbaka senare. Soran Popov, är han här? Du kanske inte uppfattar vad jag sa. Ni kan inte bara kliva in här, inte utan tillstånd. Du menar tillstånd från dig? Wallander. Hej, hej. Ja, du ville prata med en av våra underleverantörer. Du hittar själv, var det så? Ja, visst. Precis. Hello. Kurt Verlander, policeman. Hello. Did you work here all week? No, not start the week. Just Monday, Tuesday? No, not yet. Not yet, okay. Okay. No, thank you. Vi vet att Filip Pasalic och du åkte på en kryssning tillsammans till Polen. Ja, bara en ren tillfällighet. Och sen att ni tog tåget till Litauen. Var det också en tillfällighet? Nej, lägg av nu. Jag tror att du kan Filips affärer ganska bra. Varför vittnar du inte? Vad är det du vill säga? Vad jag försöker säga är att det hände någonting på din arbetsplats som har med flickan att göra. Vilken flicka? Du vet vad jag talar om. Från min klient. Vad är det här? Ligg där. Ja, det är för någon tjänst förmodligen. Men vad fan, det här är ju bara 30 000. Jag skulle ju ha mer. Ja, det där vet jag ingenting om. Bilbomben.
Nej, okej. Okej, om den som gjorde det här skulle åka dit, vad skulle hända då rent juridiskt? Allmänfarlig ödeläggelse, mordförsök på polisman. Ja, om den som gjorde det där grips så får han förmodligen livstid. Och om det skulle komma fram att det fanns en beställare, skulle straffet lindras då? Du, jag blev pressad till det här. Du är väldigt, väldigt ensam om att känna till den här bilbomben. Väldigt ensam. Men jag ska ge dig ett råd som advokat. Prata inte. Kurt Wallander kommer att sätta dit mig. Och då kommer allt om din klient komma fram. Wallander har inte ett skit. Du, det handlar inte bara om bilbomben. Det har hänt andra saker. Kan han bevisa det? Du, jag vill ha mer stålar. Jag tänker försvinna. Kan han det? Nej, inte än. Då löser du dina problem utan att blanda in min klient. Du, jag vill ha mer stålar. Annars så fixar inte jag det här. Tror du att du kommer någonstans med utpressning? Om du har bestämt dig för att prata med polisen om min klient för att du tror att det kommer att hjälpa din situation, så tror du fel. Den enda som kommer att lida av det är du. Ingen annan. Kurt Wallander är ditt problem. Ja, då har vi förhörsprotokoll med inspelningar. Är du säker på att advokaten har haft tillgång till alltihopa det här? Och sen har vi foton från tillslaget. Hallå. Förlåt. Ja, det var barnen som ringde förut. Längtar de hem? Hem? De vill ju inte tillbaka hit. Henrik vill skriva in dem i deras gamla skola. De ville ju aldrig det här. Det var jag som... Jag vet inte. Jag vet ingenting längre. Jag vet bara att jag måste genomföra den här rättegången och jag är skitskraj. Ja, men då fick de som du ville. En rädd åklagare. Men det är väl klart att jag är rädd. Jag är rädd för att dö från mina barn. Jag har ett liv utanför det här jobbet som betyder någonting. Ja. Är aldrig du rädd för att dö? Jag är för att dö ensam. Tänker du på henne, den här lilla tjejen? Ja, visst. Jag tänker på henne hela tiden.
vänta. Du måste vänta. Vänta på sig, ser du. Du var så tålig. Ja, vi ska gå. Vi ska gå. Vi ska gå. Vi ska gå. Ja. Ja. Nej, jag ska ta på sig. Va? Nej, men du, just det. Ta lite lugnt. Jag måste ta på sig. Va? Vad är det? Ska vi se. Just det. Just det. Kurt Wallander kallas till sal 4. Kurt Wallander till sal 4. Ska vi gå vidare? Nej, jag måste be om en kort paus. Han har en öppen fraktur i ena benet och så misstänker vi inre skador. Vi kan försöka operera, men Ja, men då gör vi det. då får ni vara förberedda att det kostar en del. Att vi inte kan lämna några som helst garantier. Nej, det förstår jag. Tack. När hände det? Tack. Kan man få ett uttalande, du? Nej. Ja, men du kan väl bekräfta att det var ett attentat som var riktat mot dig för att du ska vittna i svartjobbshärvan? Kom igen, någonting. Jag kan bekräfta att jag är på väg till min arbetsplats för att sköta mitt jobb. Ja. Kan ni respektera det? Hej. Jag tänker inte fråga. Nej. De ska operera honom. Och de ringer när de vet hur det har gått. Om det har gått bra eller. Förlåt. Jag har varit orolig för dig också. Det hör jag ju. Men med Jussi så är det någon slags... Det är så speciellt. Det är en annan sak. Ebba, jag vet. Ja. Något att berätta? Du måste skaffa dig personskydd. Något att berätta om? Du måste skaffa dig personskydd. Den här gången var de ute efter att döda. Fattar du det? Nej, jag vet inte mer. Jag ska be att få återkomma. Om du skaffar dig personskydd. Och provet från Reko. Fläckarna på golvet. Var det blod? Nej. Släpp det där spåret nu. Jo, jag förstår. Men jag skulle vara tacksam om ni kunde hjälpa mig med det där, därför att jag har liksom inte riktigt tid med det. Ja, du kan se det över, så kan vi snacka med det. Ja, bra, hej. Hur är det? Bra. Jag lever.
Jussi? Ja... Nej, de vet inte. Ja, är ni klara för idag? Ja. Eller nej, rättare sagt. Svenska staten hade lagt ut över 12 000 spänn på flygbiljetter till 2 vittnen från Litauen som inte kom. Och så hamnade jag i bråk med försvaret som ifrågasatte bevisvärdet av ditt vittnesmål. Ja, det kan man ju förstå. Ja, men vad vill du att jag ska göra då? Ingen vågar ju komma och vittna. Och dig vill de hindra. Domaren säger att vi antagligen måste ta om hela rättegången. Ja, men fan, det är ju bra. Då kan vi ju bearbeta Soran och få honom att vittna. Och så hänger de andra på. Det är ju skitbra, eller hur? Kurt. Jag vet inte om jag orkar en gång till. Jag tror inte det. Hej. Får du köra? Okej, bra. Då vet jag. Hej, hej. Jag var just på bygget. Varför är du inte där? Du är byggledare om vi ska bli klara den här veckan som du har lovat. Det blir klart. Det såg inte så ut. Det blir klart om inte du lägger i. Du höjer inte rösten mot mig. Jag betalar dig och jag lägger mig i precis så mycket jag vill. Okej. Det har hänt en olycka. Vill du höra alla detaljer? Det där är ditt ansvar, inte mitt. Du har väl försäkringar som täcker? Vadå, inte mitt ansvar? Varför anlitar du inte en svensk byggfirma då? Ja, som fixar din viktiga tillbyggnad? Nej, det är för att du ville ha det billigt. Det var din enda tanke. Och då gäller inga försäkringar. Ja, Kurt. Ja, Urban här. Du, några passagerare på Polenfärjan har sett en ensam flicka i hamnen. Hur är hon klädd? En blå jacka, trodde de. Okej, där har vi några minuter. Tjena. Hon är där borta. Var någonstans? Där bakom. Såg du henne? Nej. Men du stannar här om hon skulle dyka upp igen. Jajamän, okej.
Ursäkta mig. Vad är det här? Ja, det här är ett litet bevis på min gränslösa beundran. Tack. Vår man i Bryssel, han ringde. Och han låter hälsa att om ni bara uppfyller alla krav så är certifikatet och inte minst de 20 miljonerna våra. Tack. Det är inte riktigt klart än. Nej, men det kommer det vara, så. Skål! Tack så Varsågod. mycket. Ha en bra dag. Hallå. Hej. Hej. Jag vill ha en Pringles som har botat med. Den gröna. Ja, den gröna. Strand. Det vinner jag. Ja, tack. Hej, kom in. Jag har bestämt mig för att hoppa av. Rättegången skjuts upp tills de har hittat någon som kan ersätta mig. När bestämde du dig? Idag. Men vad är det för mening? Va? Jag förstår de vittnen som hoppar av. De får ju inget skydd. Vi har ju ett rättssystem som inte fungerar. Du kunde lika gärna ha dött idag. Inser du det? Ja, men det gjorde jag inte. Jag står ju här framför dig. Jag ska flytta tillbaka till Stockholm. Jag har sagt upp mig med omedelbar verkan. Okej. Så du sticker? Du sticker? Jag tänker vara där barnen är.
sitter du still där. Martinsson. Kan du skicka efter förstärkning? Ja, kom här nu. Kom här. Så. Gå nu. Nej! Snälla! Kom nu! Så, gå nu. Gå, säger jag. Du behöver inte vara rädd. Snälla, gå. Förlåt. Soran? Vad är det här? Vad håller du på med? Vem är det där? Ja, vad fan, hon såg ju. Vad pratar du om? Olyckan. Vad för jävla olycka? Vad fan Det var ju pratar du om? två som dog. Jag fan försökte ju säga det. Och hon är ett vittne. Stanna där. Du kan ju inte skjuta henne. Vad fan ska du göra åt det? Ska du ringa polisen eller? Ja. Eller du kanske ska betala ut livförsäkringar till familjen och egen ficka? Ja. Du känner dig. Du kommer bara säga att det var mitt fel. Helvete Soran, skärp dig. Det är ett barn. Lugna ner dig. Ge den där till mig. Stanna! Nej. Jag kommer få mina certifikat och du sticker härifrån. Så inga jävla dumheter nu, va? Ge den där till mig. Ge den där till mig nu. Släpp vapnet! Släpp vapnet! Soran. Det är ett barn. Ett oskyldigt barn. Låt henne gå. Soran, för helvete. Gör en deal. Med Gud, om du tror på honom. Eller med mig. Jag är med dig. Ingen annan kan hjälpa dig. Ge mig Filip Pasalic. Berätta allt om hans affärer. Så kommer jag hjälpa dig.
Det har du mitt ord på. Jag ska inte stanna länge. Jag kommer att säga hej då. Och grattis. Tack. Hur är det med Jussi? Det är bra. Han blir nog kvar över natten. Du har gjort ett strålande jobb. Helt själv. Soran har vittnat om Filip och nu blir han äntligen dömd. Du måste vara helt slut. Nej, det är okej. Jag har ju inget annat liv så. Förlåt du, jag menade inte det där. Nej, men det är okej. Det är sant dessutom, tyvärr. Om du hade det då? Vadå? Ett annat liv. Skulle du kunna ha det? Jag vet inte. Kanske. För då skulle jag kunna känna hur färdig jag är med den här skiten. Så när reser du? Imorgon. Allt är packat och klart. Packat och klart. Så vem ska jag dricka den där flaskan med? Du får väl komma till Stockholm. Förlåt.
Kurt, vi har problem. Ja, de ska sätta henne på ett tåg. De kan ju inte sätta henne ensam på ett tåg. Om familjen bor i Stockholm så får ju någon följa med henne dit. Vem pratar vi om? Natalia, flickan. Jag såg så hittat en fosterfamilj åt henne i Stockholm, men de har inte resurser att följa henne dit. Ja. Jag kan följa med henne. Vadå? Ska du till Stockholm? När då? Idag. Jaha. Vad ska du göra där? Ingen aning. Något tittar jag på. Men när kommer du tillbaka då? Ingen aning. Ja. Ebba, sticker vi? Nu så. Ja. Sticker vi. Nej, titta! Här kommer Jussi. Jussi! Nej, men,